Vänta. Tackar. Nu. Nu. Mm. Nosa. Titta så självständig han är. Än så länge så har han inte känt någonting direkt, va? Han har inte fel där borta, för där borta satt den med Aston. Jag har flyttat den. Titta, nu har han den. Han har redan pejlat in den. Han kommer ta den. Du kan gå in och stå i dörröppningen, Lotta. Han är helt orädd. Titta nu ska vi se. Kolla. Ja! Bra! Gå och belöna honom! Oj vad snyggt! Du såg den inte själv. Bra! Duktig Otto! Ja men han är ju fantastisk.